Hei, i dag skal vi teste glass og GBs glassnyheter. Jeg skal glass, jeg skal nyheter, så det her var en kul idé, tenker jeg. Og jeg vil ändå teste de nye nyheterna, så att, why not? Jeg har glömt köpa in en glass, och det är Marabou apelsin krokant. Den testar jag i efterhand. Så vi ska börja med den första, och det är den här. Det är GBs Olof Frost 2 Olaf Ice Cream. Och den här är då med smakerna choklad, kol och vanilj. Jag har min dator här, visst gärna av. För att kunna läsa innantill. Först och främst, om man kollar på bilden, så ser den ut så. Verklighet. Ja. Vet inte om jag tycker att den liknar Olaf speciellt mycket. Ja, den liknar ju, men alltså den är lite, ja. Chokladen är, den är god. Den är en blandning mellan mörk och ljus, vilket jag tror är jättegott. Det vita är antagligen vanilj. Inte jättemycket vaniljsmak för min del. Och kolan är i själva näsan. Den var faktiskt ganska god. Lite kolasmak dock, men den är god. Rekommenderat pris är 15 kronor. Och det är också vad jag skulle kunna lägga på den här glassen. Den är god. Kommer inte köpa den igen. Men den var väldigt god. Nästa glass ut att testa är Ben & Jerry Cookie Dough Ice Pop. Jag har inte ätit, jag hade en Ben & Jerry glass tidigare. Vi får se. Jag tycker inte om Ben & Jerry egentligen. Jag tycker det är för dyrt. Och det här är alltså då. Ja. Det här är då deras nyhet. För att fira att Ben & Jerry firar. Står det 30 år. Och. Den är Fairtrade. Certifierad glass. Den verkar vara bra helt enkelt. Så det här är ju kul. Och det verkar vara vaniljglass med chokladbitar i choklad och vanilj eller kakdeg i mitten. Jag är ju sån här, tycker inte om cookie dough egentligen. Men det här kanske är gott. Rekommenderat priset 25 kronor. Nej. 25 kronor för den här lilla. Nja, det vet jag inte om jag skulle vilja betala. Igen. Chokladen runt om har ingen knäckighet i sig alls. Vanligtvis när man har choklad på glass så är den ofta knäckig. Och det är så att den är tempererad. Det är inte den här chokladen. Den här vaniljglassen smakar inte jättemycket vanilj, tycker jag. Och kakdegen var väldigt söt. Och väldigt lite. Så jag säger, storleken och smakna allting blandat, både med storleken, priset, smaken, skulle jag säga en 4 på en 10. Den förra Olof,
Och sen 4 på en 10. Men först var det ingen hit för min smak. Men jag ska slänga in den här i frysen så tar vi nästa. Så. Nästa glass vi ska testa är Twister. Jag är en sån här person som älskar Twister. På sommaren äter jag massor med dem. Och deras nyhet Pika Blue. Samsas blåbär, jordgubb och melon. Rekommenderat pris är 12 kronor. Spännande. Jag har ju sett den här. Oh, jäklar. Att folk inte tycker om den. Att den är dålig smak i den. Den är väldigt färgglad. Alltså, luktar gott. Tänk vi ska testa dem en och en. Färgerna. Jordgubben är jättegod. Blåbären, nja. Smakar inte jättemycket blåbär. I min smak. Melonen tycker jag tar över smaken. Och i det stora hela smakar inte jättemycket. Så... smakerna i kombination med priset och storleken. Jag får ändå säga en 4 också på den här också. Lite lama smaker måste jag säga. Jag har tryckt ner på smakerna i min smak. Nu ska jag slänga in den i frysen så kör vi nästa. Så, nästa glass vi ska testa har jag faktiskt redan smakat på en gång. Och det gjorde jag direkt när liksom det var första riktiga med vårdagen i Jönköping. Så köpte jag en glass och det var den här. Magnum Double Gold Caramel Billionaire. Vet inte riktigt. Det är så en glass av krokant choklad. Med kexbitar som omsluter ett lager med salt karamellsås. Och dubbla virvlar kex och pekanglass. Rekommenderat pris är 25 kronor som vanliga Magnum kostar. Och den finns i flerpack. Och den ser ut. Tada, så här. Jag testar den här en gång som sagt. Och jag testar den igen. Jag måste säga att jag tycker att den är god. Det är en god kolasmak, det är en god pekansmak i den. Men den är väldigt söt, såklart. Och jag tycker att de här kexbitarna runt om, de är inte för stora. Vilket jag gillar. Och själva den här salta kolan. Den passar verkligen till glassen. Tycker jag. Men som sagt, lite för söt. Och priset med smakerna och allting, som jag sa innan. Jag måste ändå ge den en 6a för jag tycker den är väldigt god. Jag är också väldigt kräsen när det kommer till glass. Men en 6a på den.
kommer snart. Nu ska vi testa en glass som ska bli väldigt spännande att testa för min del. För det är nämligen så. Soleo Exotic. Årets comeback är klassiken Soleo Exotic med en len vaniljglass med ett svirl, eller svirl med ett virvel av och överdrag av hållbart odlade exotiska frukter. Rekommenderat pris är 20 kronor. Och den här ska då innehålla 'Passionsfrukt, ananas, persika och mango. Jag älskar ju exotiska frukter, tycker det är jättegott. Den ser väldigt härlig ut, måste jag säga. Jag tror inte ni kan se det. Den är väldigt orange. Luktar väldigt mycket passionsfrukt. Den är väldigt god. Frisk, inte för söt. Jättegod. Den är inte för sur heller. För passionsfrukt kan bli ganska surt. Men det var inte alls för sur, tyckte jag. Wow. Jag måste nästan säga en. På en 10-gradig skala. Helt klart en 8. Wow. Klart bäst än så länge. Ses snart. Så, nu kommer vi till de två sista. Och det är två strutglassar. Den första av dem är Cornetto Soft. Jag ska läsa lite. Det är årets mjukaste nyhet. En strut fylld med mjukglass med smak av vanilj, toppad av chokladsås. Som återfinns i mitten av glassen. Rekommendationspris är 23 kronor. Jag måste säga att jag är ju... När jag köper mjukglass, det är den jag har varit på Ikea. Det här ska bli spännande. Många tycker att den är väldigt smaklös, så vi får se vad jag tycker om den. Den har jag legat fram med, inte så, men den rinner verkligen. Fräsch. Okej. Jag håller med vad andra tycker. Den är lite tråkig. Men väldigt god. Alltså... God choklad. God vanilj. Ja. Jag kan köpa den här igen. Ja. I sommar. Man bara vill ha liksom en vanlig vaniljglass. Typ till kaffet. Kommer den här göra susen. In i frysen. Sista glassen. Lämpliga betyg. En 5 på en 10. Och nu är det för sista glassen. Nej, näst sista glassen. För jag ska testa Magnum. Nej. Marabou. Apelsinkrokant. Men nu. Den här ser Cornetto Dragon. En färgsprakande. Den färgsprakande Cornetto Dragon. Är en strut med svart våffla. Fylld med mango, passionsfrukt och
jordgubbsglass med kakaosmul och jordgubbssås i en diskret men diskret smak av frisk citron. Rekommenderat pris är 20 kronor. Först och främst så trodde jag att det skulle vara lakrits. Det är det ju inte. Den har smält så vi ska smaka. Okej. God hallonsmak. Nej, god jordgubbssmak menar jag, förlåt. Mango passionsfrukten. Den var också väldigt god. De här kaksmulla uppe på tyckte jag inte tillförde så jättemycket. Men den var ändå god. Det är ett svårt betyg att sätta på den, men jag skulle nog säga en femma. Den jordgubbssåsen var också väldigt god att ha till. Inte för söt heller för min del, men god. Så det var sista för nu. Men alltså, årets favorit. Solero Exotic. Otroligt god. Tack för att ni har kollat. Så ses vi på måndag. Så kommer första gymnasiearbetet avsnittet förhoppningsvis. Jag tror att jag kan få färdigt den till på måndag. Vi ses då. Hej då.